Vad är din kallelse i Kristi kropp? Vad är det Jesus vill att du ska göra? Detta är extremt viktigt att du frågar Jesus om. Jag ska läsa i Bibeln här vad som står i Efesierbrevet kapitel 4, vers 7-13. Men åt var och en av oss gavs nåden, allt efter den gåva som Kristus mätte ut. Därför heter det, han steg upp i höjden, han tog fångar och gav människorna gåvor. Detta ord, han steg upp, vad betyder det, om inte han också stigit ner till jorden? Han som steg ner är också den som steg upp över alla himlar för att uppfylla allt. Och han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare. Det skulle utrusta de heliga till att utföra sin tjänst att bygga upp Kristi kropp. Tills vi alla når fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son, till ett sådant mått av manlig mognad att vi blir helt uppfyllda av Kristus. Här står det alltså att Jesus ger ut gåvor till folk. Och några har då blivit kallade till att bli apostlar. Några har blivit kallade till att bli profeter. Några till evangelister. Några till herdar och några till lärare. Så att det är väldigt viktigt att du där ute, om du följer Jesus, fråga Jesus vad du är kallad till. Och fråga Jesus vad dina gåvor är. Är det någonting du vill bli kallad till, så be till Jesus och be honom om att kanske få någon speciell gåva som du vill ha. Så be och be. Be varje dag. Sluta inte att be. Fortsätt be hela tiden. Och om det är Jesus vilja, det du ber om, så kommer han göra så, då kommer han ge dig den gåvan. Så fråga Jesus, vad är hans plan för ditt liv? Vad är din kallelse? Vad vill han att du ska göra? Fråga det till Jesus. Fråga varje dag. För du kan inte bara fråga idag och sen inte fråga mer, utan du måste fortsätta. Du måste vara ivrig att få svar. Så fråga och fråga och fråga. Gud välsigne dig.